Holy shit sis. Oh. Holy pigment, hörni! Åh, herre min jävlar. Oj, jag ska bjuda på den. They're big. That's what she said. Oj, vad fint. Men alltså, Margareta var jättefin. Tack så mycket, Margareta. Hej allesammans och välkomna till en ny video. Idag ska vi testa massor utav nytt smink. Vi ska bland annat äntligen dyka in i Kylie Cosmetics nya foundation concealer. Jag ska äntligen få testa Charlotte Tilburys nya magic water cream. Vi har lite doft idag, vi har också lite eye patches. Jag tänkte att vi skulle testa ett nytt sånt här kräm med rouge shush. Nya läppen från Idun, vi har ny läppolja ifrån Hiccup. Vi har en så fin ögonsuspalett och vi har massor utav mer saker. Så att jag hoppas att ni är taggade, för nu hoppar vi in i testa nytt smink. Alla produkter som jag testar är alltid länkade nedanför videorna. Och kom ihåg, snälla rara, söta ni, att om ni någonsin handlar någonting på min rekommendation så har jag alltid massor utav reklamlänkar samlade under alla mina YouTube-videor. Och nu så är det tillräckligt med spilet. Låt oss hoppa in och testa sminket som jag är så taggad på. Och testa. Jag tänker börja med ett hederligt läppbalsam. Nivea eller Labello, som liksom läppbalsam Phalangen är på, har släppt ett nytt läppbalsam. Och som ni vet kanske så är den blåa Labello en av mina mest älskade någonsin. Och det här är deras Hyaluron Lip Moisture Ultra Light Texture with a Noticeable Moisture Boost. Och den här tänkte jag bara testa och se hur jag tycker att den är. Den fanns i en färg också, men jag valde den som är ofärgad. Åh, vad gott den luktar. Jag bara kände att jag behövde återfukta mina läppar. Oj, mycket lättare på huden än klassiken. Den är lite fetare. Men gick på jättefint. Okej, den här heter alltså Hyaluron Lip Moisture Plus. Känns jätteskönt. Vi får se, återigen, mest för att jag var torr. But I really like it. Bara konsistensmässigt, jag kan inte säga någonting än om den har återfuktat något. Men vi ska se, jag pratar om, jag samlar hudvården och ser hur huden känns när den fått sjunka in lite. Men jag ska göra ögonen först, men alltså, jag ska låta den sjunka in liksom. Men jag börjar med att sätta på ett par eye patches. De här har legat i min låda ett ganska bra tag och jag har bara varit såhär, jag måste testa dem på en video, För de här har gått så himla viralt på TikTok i flera omgångar. Alla älskar de här, för att det tydligen lyfter otroligt mycket här. Jag har inte speciellt mycket fina linjer under ögonen, men precis här ute liksom, jag vet inte hur jag ska beskriva dem. Alltså de syns inte alltid liksom, men här brukar det bli, ni vet, torrt och lite crusty och så. Så jag ser fram emot att se om det kanske kan smudda ut lite där. Det här är alltså Peter Thomas Roth Clinical Skincare, som är deras, den här silveriga serien, Firm X Collagen Hydra Gel. Och det här är en liten, det är en liten tång här i. Och den är, om jag inte missminner mig, två storlekar i den här. Det är som sagt ett tag sedan jag köpte de här och så tänkte jag, jag måste testa dem på en video. Och säga, det här är väldigt bra hörni, att stoppa in fucking tänderna på hudvården. Ja, just det. Ser ni, det är som liksom tre, vad ska vi säga, det är liksom som olika storlekar. Först och främst då, oj, det här tycker jag är så svårt. Lättare sen jag tog av mig lösnaglarna kan jag säga. Jag sätter den sån här under mina ögon. Oh! Väldigt, väldigt kylande direkt, väldigt mycket kyla som sagt, och väldigt lätta att sätta på. Väldigt mycket kyla, snälla säg en gång till Margareta att de är torra. Att de är torra, herregud, att de är kalla. Okej, jag gillar verkligen hur, vad ska man säga, formen är på de här. I mitten då av den här så är det en tredje form. Som ser ut så här. Och jag gissar att man kan ha dem till exempel här så, men jag kommer ha svårt att prata. När jag gör så jag kommer inte sätta på det idag, utan vi testar under ögonen. Och ser om vi upplever något finare. Jag gillar verkligen hur de ser ut och jag gillar verkligen hur de sitter på ansiktet. Kan jag direkt säga. Jag tycker väldigt mycket om Peter Thomas Roth. Jag tycker vi har glömt bort dem lite. So we have to get better. Okej, nu ska vi se då. Vi ska också återfukta ansiktet innan vi går in då på ögonen. Och alla har ju sett den här. Alltså kolla vilka stora. Jag har fått de här från Charlotte Tilbury vill jag säga. Jag har inte köpt 100 millarna på egen hand. Nej, det här är 50 milliliter, men ändå. These are expensive. Det här är original magic cream som ni vet att jag älskar. Och sen har de släppt magic water cream. Super hydrating lightweight gel moisturizer. Och jag fick de här liksom i samma kit. Obviously för att man ska kunna
jämföra dem. Och sen har jag inte gjort det. Så jag tänkte att jag skulle... en fräsch burk. Åh, kolla. Ni ska få se konsistensskillnaden alldeles strax. Här ser ni då i båda burkarna. Vi ska se om fokusen kan försvinna från mitt ansikte. Come on. Ser ni då skillnaden förhoppningsvis. Ni ser att den här är mycket mycket fetare. Men hur testar man då det här bäst? Jo, jag ska ta lite på varsin sida. Det här är inget scientific, förstår ni. Jag tar lite då utav den här nya. Alltså, det, oj, jag la rakt på ögonmasken. Eller, utmärkt. Jag hade glömt att den var där. Jaja. Det här är ju då inget super scientific test eftersom jag inte kan säga så mycket mer. Men jag vill se hur det upplevs under smink, och framförallt för att foundationen som vi ska testa tror jag är ganska thick. Alltså det är ju Kylie Cosmetics Power Plush Longwear Foundation. Jag vill se om min hud räcker med en sån här fet kräm, eller lättare kräm, eller om jag behöver, ni ser bara skillnaden på konsistensen. Kolla nu när jag lägger på huden. Vilken skillnad. Så jag återfuktar ordentligt, och det får också sjunka in ordentligt innan vi går in med foundationen sen. Men jag vill se, gud jag tog så mycket på den här sidan. Man bara, det där var 760 kronor. Jag återfuktar min hals med lite utav den fetare. Men den här är ljuvlig. Det man kan säga direkt är, för att jämföra så kanske jag ska ta lite mer utav gelkrämen då. Men för att vara fair mot Charlie Tille, så måste jag säga att jag gillar verkligen Magic Creamen, och till skillnad mot många andra så tycker jag att den är värd prislappen. Och det är också så här, det är ju inte det att det inte finns bra hudvård för en billigare prislapp, förstår ni. Men den är verkligen bra. Jag tycker också att den är superfin under makeup. Så är det. Nu smörjer jag in de här. Ska vi se. Oj. Den här är mycket, den nya är mycket mycket lättare. Jag vet att många har efterfrågat det och tycker att Magic Creamen, framförallt på sommaren, är alldeles för varm. Alldeles för varm. Lord have mercy, Margareta, har du någonsin suttit framför en kamera eller? Att den är alldeles för fet. Och den här är ju mycket lättare, det kan jag ju säga direkt. Den nya krämen. Det är absolut stor skillnad på krämerna. Det ska bli spännande att se om vi ser någon skillnad på de två sidorna när foundationen sen är på. Nästa produkt som vi ska testa är brynen. Och jag har Maybellines nya Build a Brow. Och varför är den här speciell då, tänker ni? Jo, det är en tuschpenna på ena sidan och bryngelé på den andra. Och jag har sett alla varianter, trodde jag, av en brynpenna. Det är tuschpenna och du vet, en traditionell brynpenna. Det är en som man kan vässa och en som man inte kan. Ja, men ni fattar, tusen olika saker. Men aldrig ett bryngelé och en tuschpenna i samma. Jag har två färger, och det är Ash Brown och Medium Brown. Jag tror att jag tänker ta Medium Brown först och se hur jag upplever den. Och är den inte riktigt bra så kanske jag ger Ash Brown ett försök. Men så här ser den alltså ut. Oj, nej, jag kan läsa på den andra. Jag slängde iväg kartongen. Den är alltså Build a Brow, och ni ser då gelé på ena och... Åh, nu är jag alldeles klibbig, hörni. Värdelöst. Nu ska vi se. Och på andra sidan då är den super super tunn. Alltså wow, vad tunn tuschpenna. Ska se här, jag ska skaka den lite. Det stod att man skulle skaka den. Det stod då brow pen först och sealing gellen efteråt på kartongen. Så jag ska alltså måla först och gelea sen. Jag kan säga det förut att det är läppar som känns fan otroligt. Okej, nu ska vi se då. Vi kör. Skaklig, skaklig. Ska vi se om det blir några sträckor när. Han är inte jättepigmenterad, eller? Nej, kolla. Jo, nu kanske. Gud vad varm den är. Ska se här om jag kan få ut lite färg. Ser ni vad varm den här färgen är? Jag kanske får ta fram ashet ändå. Jag tror jag ska göra det. Det här var en väldigt, väldigt varm färg. Medium brown. Jag har inte sett någon annan testa den här. Så jag vet inte vad folk har tyckt. Den här ser ju mörkare ut i... Jag ska skaka igen då. Jag ser ju ingenting. Blir det någon färg ens? Jo då. Nu kommer lite färg. Jag vill säga att jag precis har nyfärgade bryn också, så jag har ganska definierade bryn. Men det är ingen jättepigmenterad produkt direkt, kan jag säga. Alltså verkligen inte. Och det kan ju vara bra för en del.
Jag vet liksom inte om jag tycker att det händer något. Ser ni, nu drar jag den här fram och tillbaka på min hud. Det är inte jättemycket pigment, eller? Ja, jag hoppades verkligen att jag skulle tycka om den här. Jag vet inte om den liksom behöver komma igång, men det kommer ju färg. Det är bara det att färgen inte är speciellt pigmenterad. Jag tänker spontant att det här kanske är en jättebra nybörjarpenna. Men för mig som ändå vill ha, alltså ska jag fylla i mitt bryn liksom, så ska jag väl för fan fylla i mitt bryn liksom. Är ni med på vad jag menar? Jag vet fan hörni. I don't know man. Låt oss se vad den här gelén gör då. Bra borste. Oj vad den plockade upp, vad heter det? Den här kommer också ta slut så sjukt fort. Hur lite produkt är i den här? Jag hittar inte hur mycket milliliter det är. Jag gillar gelén. Gelén är riktigt lovande. Brynen följer med precis det jag vill. Men jag gillar också verkligen borsten liksom. Men den här lilla jäveln kommer ju ta slut på exakt en dag. Jag tänkte nog inte på hur sjukt liten den var. Förrän jag skruvade av den. Ändå fina bryn eller? Men jag vet inte. Är det här en produkt som ni själva skulle använda eller? Ja, alltså brynen blev ändå fina. Kanske skulle det ärligt talat. I don't know. Ögonskuggspaletten som vi ska använda är Natasha Denona Sinon Palette. Och den här alltså, oh, för det första så är utsidan så sjukt fin. De blir lite så här klibbig ju, men det är lite så här, det ser ut som en starry night. Lite rymd liksom. Kolla den här kalla. Här snackar vi kall. Om glam, om brons är den varma, glam är den neutrala och det här är den kalla. Alltså holy shit. Jag ska säga det, när jag valde palett så valde Natasha, hjälpte mig att välja utifrån vad jag hade för örhängen faktiskt. Så, this is what we're trying. Men jag duttar på lite ögonskuggsbas först. Det är min vanliga, ni vet, that base gloss guard. Sen är alltid länkad under mina YouTube-videor. Det är, whoop, världens bästa ögonskuggsbas. Något som jag direkt tänker på, åh herregud, jag slängde allt framför mig ner på golvet. Är det något som jag verkligen tänker på är, varför har vi ingen svart den här? Är spush i mitten tänkt, ah, den är nog svart, den såg bara inte svart ut i paletten eller? Jag tror att jag tar snört, som är väldigt, väldigt grå, precis i ytterkant, oh, holy pigment, honey, holy pigmentering, tjupo tjupo, jag lägger den bara i det yttre vet och lite, lite större, okej, okay, jättefin grå, shit alltså, riktigt länge sedan jag såg i en ny palett, en riktig grå. I samma pensel så går jag in med Flurry som är nästan en beige liksom, eller vad man ska säga. Nej, en väldigt, väldigt ljus grå är det. Det är inte någon jävla beige, det är ingen värme här inte. Skulle vi se ut så här i huden så skulle vi se döda ut. Zombies! Holy schmoly. Vad fin. Jag vill bara dutta lite grann i den här som heter Spush. Spush i mitten. Bara liksom längst ner. Och nu pratar vi inte på hela den här ytan, utan bara längst ner så att vi får lite mer djup. Mm. Jag gillade inte formulan på dig, eller mycket bättre. Det här är det spännande med Natasha Denonas formula. De har egentligen huvudsakligen två stycken matta formula. Det är de här som är klassiska puderformula och den här som är en liten hybridkräm, Shoheisan. Och Shoheisan-hybriden är ibland fin. Ibland helt sjukt fin faktiskt. Men på några skuggor, som i det här fallet den här, så når man tyvärr inte riktigt hem på skalan liksom. Bästa med att inte ha några naglar längre, eller tekniskt sett så har jag ju naglar men inga fejknaglar, så är det att man kan dutta med fingrarna. Jag tänker börja med Cygnus, som är den här svart, skimriga historien. Åh herre min jävlar. Och hans penis. Oj ja. Jag bjuder på den. Kolla. Huh. Oj, vilken sexig skugga. Det är typ en svart skimmer som snår lite, och då menar jag universums minsta i blått. I alla fall mot min hudton och den här tröjan. Jävlar. Hans morsa. Jag tar fluffigaste penseln bara. Den här vill vi inte blända ut för långt åt något håll. Då blir det blåtira. Utan jag bara duttar lite grann i kanterna, man kan också ta lite grann av skuggan om man vill ha hjälp. Så att det blir mjuk upp till och ut i det matta. Oh. That is, alltså förlåt, men det här är typ definitionen av en sexig jävla skugga alltså.
Shit, pommes, vad fin. Woo! För att det inte bara ska bli svartvitt så tror jag, eller jag vill se. Nej, jag har ångrat mig, jag vill inte ha den. Jag tar gru. Nej, super. Jag vet vad, jag blandar gru och super iconic. Jag bara dutta här. Oh my god, vad fina. Kolla. Oj. Kolla. Ser ni? Blända, dutta, jättelite. Jag är så lös på handen. Jag kan inte beskriva det med ord nog hur lätt du behöver vara på handen. Det blir så himla lätt blåtira utav så här mörka skuggor. Sen längst in så tar jag Stellar som är den här ljusaste silvriga. Och du är så sexy. Jag vet redan vad jag tycker om den här paletten. Obviously så märker ni hur min reaktion är. Men det finns en stor negativ grej. Det är att du kommer få väldigt, väldigt samma look. Oavsett vilka av de här skuggorna du använder, oavsett hur du använder dem, så kommer i gemene mans öga så kommer looken att vara very much the same. Alltså, du kommer upplevas som svart partysminkning liksom. Either way. Det finns liksom, för mig är det här liksom en klubbpalett. Den här skulle jag kunna ha på mig varje gång jag är på klubben för resten av mitt liv och inte så dåligt samvete över det. För den här är fucking ljuvlig. Men det är väldigt mycket av samma. Och det säger jag, jag tar en helt ren pensel nu, det säger jag som någon som då inte har testat mer skuggor än så här. Men jag skulle säga att du skulle kunna få samma resultat av en svart och en vit och en ett valfritt skimmer typ. Med det sagt så är skimmerna fucking amazeballs. Svinfina, gillar du de här färgerna så är det ett absolut måste. Gillar du inte de här färgerna så är det ett absolut nej. Obviously, för du gillar inte färgerna, men du förstår vad jag menar. Absolut ljuvlig. Ljuvlig. Jag har köpt en ny utav min favoritmascara. Det här är Iduns mascara. Ni vet, ni har sett den här 1000 gånger. Och det här är inte ett nytt intryck, jag vill bara ha en mascara för jag ska iväg efter det här. Så jag vill bara ha en ny, eller mascara som funkar, så nu öppnar jag en ny fast jag har 20 andra öppnade. Det här är min absoluta favoritmascara just nu och har varit senaste kanske, jag vet inte, 8-9 månader kanske. Och det här är inte bara en fantastisk mascara utan det är också en 38-gradig mascara. Vilket gör alltså att man sköljer bort den med 38-gradigt vatten eller mer. Man behöver alltså inte gnugga, du vet, som vattenfast och så. Sitter hur fint som helst, om du gråter, det regnar ute, det är fuktigt och så vidare. Sitter som en bombeluring och det är min absoluta favorit under lösögonfransar som jag ska på mig idag. Till en sån här look vill jag alltid ha lösögonfransar för att jag tycker att det blir, jag vet inte, inte mesigt annars men. Och jag sa ju det att jag ska ta på mig på fransar. Jag tänkte testa en ny style. Jag vet inte om jag kommer tycka om de här eller om de här kommer upplevas för långa. Men jag tänkte att jag skulle testa i alla fall. Det här är Ardell's Doll Look Lashes. Och det här är i färgen, eller i stylen Bambi. Jag älskar Ardell's fransar men jag brukar använda de som heter typ Naked. Som är väldigt mycket mindre än de här. Men jag ville ha ett par lite större till en sån här lite mer party sminkning. Så jag sätter på mig de här. Så ska vi se. Damn! Alltså de här fransarna hade jag ätit upp för ett, jag vet inte, ett år sedan. Jag har alltid älskat jättestora fransar men senaste året har jag verkligen dragit tillbaka på det. Jag älskar fortfarande fransar men inte så här stora. Men det sagt så var de superenkla att ta på och de är jättefina och väldigt bekväma. Så jag gillar dem, det är bara det att de är, woo! Takes some getting used to kan jag säga, because they are... They are big, that's what she said. Nu så ska vi fortsätta. För det första så ska jag börja med att ta av de här. Jag kan säga så här direkt att mitt ansikte känns hella återfuktat. Nu slängde jag iväg en på min egen tå. Och det gör också mina underögon kan jag säga direkt. Alltså riktigt ljuvlig. Jag ska bara ta, jag hade en liten här som jag torkade av min pincett med. Jag ska bara ta bort lite här i min ögonskugga i min inner corner. Annars hade jag faktiskt typ inte ramlat ner något. Inget som inte jag fixat till med foundation. Superåterfuktad på båda sidorna av ansiktet också. Superåterfuktad under ögonen. De här kommer jag 100% att använda fler gånger. Det ska bli spännande, jag ska sätta dem på lite andra ställen i ansiktet och se om de stramar till och återfuktar lite extra. Läpparna känns superåterfuktade, de kan få lite mer fukt så de sitter hela videospelningen. Om jag ska vara helt ärlig så i nuläget
så känner jag ingen sida. Eller, jo, jag känner båda sidorna faktiskt. Jag känner ingen skillnad på sidorna på Charlotte Tilbury-krämerna. Men det brukar jag också ta, ni vet, typ en dag eller liksom en halv dag menar jag, innan man liksom, jag då börjar känna mig torr liksom. Det gör jag typ aldrig när jag har den vanliga Magic Creamen, men det ska bli spännande att se hur jag känner senare. Så att ni får väl någon typ av lite mer recension på krämerna vid ett annat tillfälle liksom. Men de känns båda bra. Så nu ska vi då hoppa över på foundation, eller ska vi slänga in en liten parfym här kanske mitt i alltihop. Alltså det här är ju från Essence, som är ett svenskt parfymmärke, och hela deras typ idé, eller om man ska säga, pratat om det förut, är ju att dupa parfymer, alltså att göra billiga alternativ. Alla deras parfymer kostar 360 kronor, dupa parfymer, och det här är deras senaste släpp som släpptes nu i dagarna när jag spelar in den här, och det är Karash Mellow, och det ska tydligen vara en, okej, inte dofta på den här, det här ska tydligen vara en dupe på Bianco Latte som har varit jätteviralt på TikTok. Jag har inte doftat på den så jag kan inte svara på om det är så, men Jonna som driver Essence, hon sa, alltså som äger det, sa att jag verkligen skulle gilla den här. Jag älskar ju riktig gourmand vanilj, ni vet, en sån riktig slisk vanilj. Och det är precis, ska jag säga, vad det här är. Supermycket vanilj, väldigt karamellig. Luktar verkligen som en kaka. Åh, nu kommer jag nysa, som jag alltid gör när jag tar på parfym. I alla fall, jag sitter här nere och tar på parfym. Åh, vänta. Åh, Lord have mercy. Alltså, den luktar som en kaka, fast nu när den är på min hud så luktar den lite blommigt också. Väldigt god doft, men alltså den här är, alltså hela märket är, de har så mycket ljuvliga parfymer. Älskar, det är så kul att det går så himla bra för dem. Så definitivt, om ni gillar en söt gourmand vanilj, så go for it. Absolut vanilj som de har är, eller absolut vanilla. Jag säger absolut vanilj som absolut vodka vanilj. Nej, jag ska. Ljuvlig, den här är mycket, mycket kakigare i doften. Which I like. Kylie Jenner har ju då släppt en ny foundation med sitt Kylie Cosmetics. Och jag har köpt två stycken färger. Och jag fick köpa lite det som fanns kvar. Och därför så är de här färgerna säkerligen inte bra på mig. Jag tror att jag kommer få blanda lite, we'll make it work. Jag har också den nya concealern, och jag har den nya borsten till concealern. Men det här är alltså Power Plush Longwear Foundation. Jag har 1W och 3.5W. Jag pratade också med Kylie Cosmetics, eller de som har Kylie Cosmetics i Sverige, och de skulle skicka en bättre färg till mig om jag ville ha. Men, oj. Okej, men de har inte kommit än. Jag väntade faktiskt i över en vecka nu på att de skulle komma. Men de har inte kommit, så jag tänker att nu testar jag, och så hoppas jag att jag gillar den, så kan jag använda den andra. Alltså rätt färg sen kanske. Det står en longwear foundation that seamlessly blend into your skin, providing medium buildable coverage with an airbrushed satin finish. Någonting säger mig att den här kommer vara så hella fucking matt på mig. 1W är jätteljus och 3.5W är alldeles för mörkt för mig, så jag är ju egentligen såklart här emellan. Och jag får väl helt enkelt, jag tar ut en, ja, den var inte så, jo den är väldigt ljus, men den här hade jag kanske kommit undan på om jag inte precis hade varit på Bali. Och den här hade jag kanske kommit undan med om jag hade varit lite längre på Bali. Jag tror helt enkelt, vet du vad, jag tror att jag bara gör så här och hoppas på det bästa. Hoppas att det blir en, jag kan säga direkt att båda de här är väldigt varma i undertonen. Okej, jag tar svampen nu och börjar blända ut. Det här är en, jag vet inte var den här svampen är ifrån. Jag tror att det är en flare. Ja, den här kommer vara hella matt på mig. Färgen kommer jag definitivt undan med. Den är lite gulare och det är en warm, kan jag säga. Men det var den enda som såg ut av de som färgerna som var kvar att kunna funka för mig. Och om jag får välja så ser jag hellre för gul ut. Ja, alltså fel varm underton, eftersom jag har en neutral underton, så föredrar jag, om jag måste välja, en varmare underton. Okej, nu ska vi försöka att tänka bort färgen. Jag vet att det är svårt, det här ser ju liksom lite galet ut, men det ser inte så farligt ut. Jo, det gör det faktiskt. Det är tur att jag har en liten högre tröja på mig idag då. Fin foundation, inte alls så matt som jag var rädd att den skulle bli. Jag gillar verkligen, alltså förpackningen är en standard, ni vet, glasflaska med en pump. Inga konstigheter, jag tycker att den är fin, jag tycker att det ser bra ut. Den är absolut lite glansigare på den sidan där jag har en fetare kräm. Alltså jag har ju gelkrämen på den här sidan som ska vara lite lättare då, och den fetare krämen där. Naturligtvis betyder det att jag är lite mer lystergiven på den sidan. Men de känns ungefär likadant på huden. Vi ska se om de
om den liksom torkar ner lite sen. Mycket lättare än vad jag trodde att blända ut, och faktiskt inte alls lika matt som jag trodde. Om jag kommer lite närmare så washar den ut färgen lite grann, men ni ser, för att jag är så nära ringlighten då, men ni ser kanske finishen. Den ser riktigt, riktigt fin ut. Jag har ingenting upp under ögonen då, för där ska jag ju ha concealern. Men den ser faktiskt riktigt, riktigt fin ut, eller? Här till exempel har jag ju, jag har pillat och pillat och pillat. Det var bara en liten blackhead från början, och nu har jag pillat den i flera dagar här. Så det är ju jävla krater på kinden. Nej, på hakan. Inte ens på den ser den speciellt torr ut. Jag brukar alltid vara så himla torr på min överläpp. Det här har vi ju pratat om 1000 gånger. Där till exempel skulle jag ha lagt en sån här extra, ni vet, Peter Thomas Ross grej. Ross, så svårt att säga. Den här är riktigt vacker alltså. Eller? Vad tycker ni? Det här behöver jag höra er åsikt på. Men jag tycker att den är riktigt, riktigt fin. Jag trodde att den skulle vara mycket, mycket mattare än vad den var. Nu är jag väldigt taggad. Hoppas att någon av de färgerna som jag kommer få utav Kylie Cosmetics, att de är lite bättre på mig, för att det här kan bli riktigt lovande, superfin. Och då vet ni att jag inte varit världens fan utav Kylie Cosmetics tidigare. Men, en del saker är bra. Vi ska ta fram den här, nu kliar det här på min näsa bara för att jag pillade där. Och den där nysandet från parfymen innan, som för övrigt luktar sjukt gott. Vi har ju då en, jag köpte de här på Kix, där Kylie Cosmetics säljs exklusivt i Sverige. Och det här är alltså, concealerpenseln som är som en triangel. Ska vi se hur den känns först. Okej, vad spännande. Den heter alltså 02 bara. Och så tar vi upp concealern. Den har jag i 2.5N. Så nu är vi verkligen i en annan ände. Och leker. Det här kommer inte bli en bra match. Åh jävlar. Alltså med rätt foundation så är det här den perfekta concealerfärgen för övrigt. Jag gillar ju när den ljusar upp, men bara typ ett halvt steg. Du vet, jag älskar inte det där, ni vet, när det är när det är super uppljusat. Perfekt neutral underton. Jag börjar med näsan bara. Och det är egentligen bara för att jämna ut färgen. Okej, jag kan säga direkt att den här, jag petade mig i ögat. Woo! Jag kan säga direkt att den här är väldigt, väldigt flimsig. Alltså hårstråna är väldigt, väldigt långa. Och det älskar inte jag. Vad rädd det blev i ögat nu. Det älskar inte jag. För att det är lite svårt att blända då, tycker jag. Med det sagt så är ju formen perfektion. Snacka om att komma rakt in, ni vet, här. I lilla creaset här vid ögat. Men personligen så gillar jag inte formen, eller den är så här för mjuk. Faktiskt, jag hade nog föredragit att lägga på typ bronzer och så med den här. Jag kanske ska göra det sen, jag har faktiskt en krämbronzer. Jag går in med svampen nu för jag behöver få bort lite överflöd och verkligen mjuka upp den här. Fan, concealern är också riktigt fin, eller? Hitta på, eller? För det första kan jag säga att undertonen på N, alltså de neutrala färgerna, kommer vara min perfekta färg. Så att jag hoppas att någon av färgerna som jag får från Kylie är neutrala i tonen. Men alltså, kolla. Mellantäckande concealer, superfin att blända, älskar färgen. Jag vet inte varför jag tänkte att jag inte skulle gilla de här, men jag älskar de här. Och då menar jag bara första intrycksmässigt. Dock så är jag lite orolig över, vad är det jag får en liten, jag vet inte om ni ser det, men jag är väldigt, väldigt röd här. Jag känner ingenting, jag känner mig inte heller varm. Men jag upplever att jag är väldigt, väldigt röd här nu. Och då undrar jag, är det någonting som jag har fått en liten, liten reaktion på? Man behöver ju inte få universums största allergiska reaktion, men undrar i så fall vad? Vi har den här, och jag har varit taggad ända sedan Black Friday, och jag har väntat till en video. För att jag vill få the first impression. Det här är alltså made by Mitchell. Och det är en brittisk makeupartist som är otroligt poppis. Och det här är alltså deras curve case. Det är alltså, som ni ser på baksidan och färgerna i, 4 stycken bronzer slash contour och 4 stycken rouge. Och alla säger att de älskar det här. Och hade jag varit med makeupartist nu, alltså använt det här i mitt kit, då hade jag skrapat av lite, lagt på en palett och tagit, men nu är det här mitt kit. Så jag tänker börja med den ljusaste. Jag tänker ta den här concealerpenseln som jag har. Jag börjar med den ljusaste. Den är väldigt, väldigt ljus. Jag blandar in lite utav den mitten.
Det här är också en true krämprodukt. Och vad är det då, säger ni? Jo, det är alltså en krämprodukt som inte kommer att torka ner på egen hand. Med andra ord, är ni någonting annat än väldigt, väldigt torra, då måste ni sätta den här. Annars kommer ni att klibbas varje gång ni rör den här. Det här är liksom perfekt för när man vill ett att sminket ska se riktigt bra ut på film eller video eller foto eller någon typ av sån media. Oj, vilken bra färg. Extremt bra till sånt. Eller om man är väldigt, väldigt torr. För att då vill man kanske ha den där flötiga filen som en sån här produkt ger. Oj, oj, oj. Utmärkt färg. En av de finaste undertonerna. Nu vet jag att Mitchell är makeupartist, men en av de finaste undertonerna på en riktigt, riktigt ljus bronzer som jag någonsin har sett. Alltså ofta så är det en så här blek bronzer som jag behöver oftast. Är väldigt, väldigt ofta alldeles för grå eller alldeles för kall. Mer av en contour liksom, snarare än en bronzer. Okej, det här hörni. Jag kommer ta samma pensel bara, jag ska se om jag kan kladda av den på något. Jag tar samma pensel och jag ska ha något ganska kallt. Undrar om jag ska ta den kallaste bara. Jag ska se hur den är på min hud. Älskar formulan. Det här på, den var väldigt kall. Älskar formulan på den här. Och varför? Och då då? Ett, för att jag är väldigt, väldigt van att jobba med den här typen av krämskuggor. När jag jobbade mer som makeupartist och sminkade andra människor, då använde jag otroligt mycket sånt här från Broder Kryolan och Graftobian och RZMA och så. Det är den här typen av klibbig formula som behöver typ, eller behöver och behöver. På min torra hud behöver de inte sättas, men om du har en normal till oljig hud, då behöver du absolut det, annars kommer du vara klibbig deluxe. Oj, oj, oj. Oj, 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 vad fin! Men som sagt, det här är absolut ett fantastiskt tips. Om ni ska, jag vill bara swatcha de andra färgerna på rougen. Ni kanske vill se alla fyra bredvid varandra. Jag vill säga också då att det här är the light case. Han har ju då fler färger, två till tror jag. Det här är alltså den ljusa, kolla vilka fina rouge. Holy schmoly hörni. Det här kittet kan jag säga rakt upp och ner. Torra eller har problem med att ert smink inte håller, då borde ni använda en sån här produkt. Använd den här först och sen nu så tar ni en puderbronzer över och ett puderrouge över. Då kommer basen hålla er, nu menar jag hela natten, samtidigt som ordentligt återfuktad. För att de här är feta, det här är typ mer som fet smink nästan. Så det gör 100% att ni kommer ha den här lysten hela tiden. Som ger goals, det kommer ge det hela tiden och det kommer sitta fint hela natten. Det kan jag säga, det kan jag lova utifrån det där testet. Men jag vill inte se som en slick ass bitch. Jo, det vill jag alltid, men jag vill inte se oljig ut. Och just nu så är det ganska mycket lyster going on. Och jag känner också direkt att concealern ifrån Kylie behöver sättas. Det här är från Minolay som är ett svenskt sminkmärke. Deras smink, de har också baser, foundation, primer och så, som jag inte har hunnit testa än. De har varit väldigt hårt marknadsförda till oljig hud och är tydligen extremt populära bland den oljiga populationen. Men det är verkligen så mycket makeupartister och sånt som har älskat dem även på en torr och normal hud, speciellt på sommaren och så. Och det här är då deras Unisett Oil Absorbing Powder. Och jag är så himla taggad på den här. Det här skulle tydligen vara ett så fint puder. Och jag har haft de här hemma så himla länge. Jag har shade 200 här. Jag hoppas att den inte är för mörk. Jag trodde att det här var translucent, nu ska vi se. Twist the lid. Okej. Ja, det är en sån här. Den här kan ju inte jag använda. Åh nej. Och så ska man då, kolla. Ah. Kolla, man kan skruva på den då så kommer det lite i botten. Men den här är ju inte min färg, kan jag ju säga. Det här är inte någonting som jag kan använda idag. Röv. Jag ska se om jag har den färg till. Ge mig en sekund. Okej, jag hade tyvärr inget annat puder som jag aldrig har testat innan, så jag tar en gammal favorit. Det här är Huda Beauty's Translucent Powder, ett av mina absoluta... Jag fick rakt upp i andgropen och nu puder i hela. Det går så där nu hörni, fan min bas är stunning. Jag vill inte överpudra för att basen är så himla fin och fräsch. Bländar alltid ut concealern så att det inte sätter fast det. Lite till puder kan man väl bjuda på. Så jag fokuserar framförallt på under ögonen här.
precis runt munnen, för att jag har alltid en tendens att kladda runt där. Men kinderna vill jag personligen låta vara kvar. Lite puder bara i puffen. Men här vill jag också ha bara lite mindre glans. Speciellt så här på hösten så vill jag gärna vara lite mer matt. Det här är också någonting som jag smyger in. Och varför? Jo, för jag har redan gjort en TikTok på den här. Det här är Anastasias Glow Seeker Highlighter i färgen Sun Idol. Men alltså ni som vet, ni vet. Jag gjorde den här, en TikTok eller en reel eller vad det nu blir. Ett kort format där jag jämförde Ambrisi Highlighter, som är till this day världens bästa highlighter, med den nya ifrån Anastasia Beverly Hills, som Ambrisi inte säljs längre. Och den är så... Oj, jag river ner så mycket nu. De är så himla lika. Och jag kunde inte låta bli att visa den här på YouTube också. Alltså den här är så, kolla. Magisen 20, vad kan jag ha haft så här mycket highlighter som mest? 2018 typ. Alla säger 16, men jag tror att det är lite tidigt för min smak. Utan det här är liksom, det här är liksom definitionen utav typ 19 för mig. Och alltså jag älskar den här. Den här är så bra, det här är en utav de finaste highlighterna jag har testat in a good while alltså. Jag bara, jag vill inte vara glansig på hakan, lägger till highlighter. Men kolla bara den här highlighten. Jajamän! Det går bra nu, det är kaotiskt idag. Nej men alltså den är så fin, jag kan inte prata om den. Jag har använt den exakt varje gång jag har sminkat mig sedan jag testade den här för ett litet tag sedan. Och den är så himla fin. Nu ska vi göra läppen. Okej, läppen som vi ska testa, det är Hiccups läppoljor, som jag inte har kommit till. Jag fattar inte, det är flera veckor sedan jag fick dem. Men jag måste testa dem idag. Men jag tänkte också att jag kan lägga en liten lip liner under. Och det här är de nya färgerna ifrån Eden Minerals. Och det här är alltså Eden Minerals lip liner. Och de har döpt den till Margareta, med H i för sig, så den är väl inte döpt efter mig. Men de har döpt den som heter Margareta, och jag känner att jag vill testa den. Det finns också en som heter Ingrid, Lena och Maud. Och så här ser alla fyra färgerna ut. Oj, en åt helvete åt fel håll. Maggisen var åt fel håll. Så här ser de alltså ut. Färgerna, snälla fokusen. Du ser inte mina ögon, det är mina ögon fokusen är på. Super fina. Och jag tänkte vi kan ta upp alla fyra ur lådorna. Lipplinerna från Eden Minerals är så himla bra. Alltså de är verkligen enormt bra. Jag tänker att vi ska använda Maggisen. Ja, det tror jag. Men de här är så himla bra. Det här är alltså typ som gelpennor. Okej då, det är alltså Margareta här, sen kommer Ingrid, Lena och Maud längst ut. Jättefina allihopa. Men jag tänker att vi kör Maggisen idag då. Superfint att de har döpt den till Maggisen tycker jag. De skulle ha döpt den till Actual Maggisen. Det tycker jag, men skitsamma, de var jättefina allihopa. Alltså de här är så pigmenterade och enormt krämiga. De torkar också ner helt matta när de sitter på plats. När jag har applicerat så vänder jag på den här, det finns som en liten gummigrej. Man kan använda och blända lite grann med om man vill. Jag kan också ta en pensel, eller fingret. Wow! Margareta var jättefin! Ja, tack så mycket Margareta! Superfina färger i alla fall, de här kommer jag definitivt använda jättemycket mer. Älskar Eden, ja, de har släppt så jävla mycket bra saker de sista åren alltså. Jag säger bara det, moskoron! Men så himla mycket bra grejer alltså. Deras skin tint är... Det finns två stycken läppoljor ifrån Hiccup. Det finns Strawberry Melt och Peach of Mine. Och de heter alltså Mirror Glaze Lip Oil. Jag tänker ta upp båda ur förpackningarna. Så ska vi se hur det känns och ser ut. Nu har jag någonting på läpparna. Kom ihåg att det såklart kan påverka färgen, men de här är inte speciellt pigmenterade. Jag har mycket svårt att tro att jag kommer se någon jättestor skillnad på de här på läpparna, liksom så. Jag tror att jag tänker ta den här som är, jag tar nog den här som heter Strawberry Melt eller. Men jag har sett någonting på Instagram, och det är att den här applikatorn, den är så speciell. Vi ska se här om jag kan visa, är den 360? Kolla. Den är så konstig, alltså möjligtvis på ett bra sätt. I don't know, det ser ut som att i brist på bättre så ser det ut som en vagina. Det är inte så ofta jag säger både Fiffi och Peppe i samma video.
Är tanken att det ska ligga produkten? Åh jävlar vad gott den luktar. Är tanken att det ska ligga? Åh gud vilken konstig applikator, jag förstår inte riktigt. Ja, alltså läppen når ju inte den här inbuktningen. Luktas tvärgott. Formulan känns också jättebra, men jag fattar inte riktigt applikatorn. Den liksom, den tar ju liksom med sig lika mycket. Åh nej. Den tar liksom med sig lika mycket produkt som den släpper ifrån, förstår ni? Den här lilla guppen, om jag lägger den mot mitt läpp, då drar den liksom med sig igen. Alltså, det påverkar inte svin mycket, för jag kan använda andra sidan som en vanlig applikator. Eller ska inte applikatorn, jag kanske bara inte fattar den, jag kanske får titta på en tutorial. Jag tycker inte det ska behövas för en läppolja. Konsistensen är väldigt bekväm och väldigt oljig. Luktar sjukt gott. Ganska tjock för att vara en läppolja, men jag gissar att det gör att den är ganska återfuktande. Och där hörni så har vi testat smink färdigt för den här gången. Vad har vi för åsikter? Jag tror att jag har sagt de mesta åsikterna under tiden som det går. Jag kan säga att den här jävla doften, Carashmallow, luktar helt sjukt gott. Nu när den har lagt sig på mig, det har gått liksom nästan en timme sen jag sprutade den, så är den mycket, mycket mer, vad ska man säga, mandelig. Alltså, jag luktar söt mandelkubb på ett jävligt bra sätt, men spännande utveckling på doften. Jag gillar ju väldigt söta vaniljdofter, so it's definitely for me. Allting annat tror jag att ni har hört. Jag vill gärna höra alla era tankar om alla produkterna nere i kommentarsfältet. Kom ihåg att alla era tummar upp på videor, kommentarer och så vidare betyder jättemycket för mig. Och om du har tittat på hela den här videon och ännu inte har tryckt på prenumerationsknappen, så tycker jag att du borde göra det. Om jag får säga så själv så är jag väldigt rolig. Så glöm inte bort att trycka på prenumerationsknappen för all del. Tack så jättemycket för att ni tittade idag. Hoppas att ni har gillat videon, så syns vi igen snart.